Pernilla är ju sen till vår poddinspelning kanske 9 av 10 gånger. Men på något vis så är hon så himla gullig så att man förlåter henne för det. Jag vet att jag är sen. Men jag har en försoningspresent som du ska vara på mig. Okej, är det Louis Vuitton? Gud, det var fin. En ljusstake som ser ut som en hund. Jag älskar den. Och jag blir så glad när jag lyckas med dina presenter. Men du lyckas ju alltid med det. Det är helt sjukt. Gud. Tack snälla. Mutor. Och jag tar emot dem. Jaha, det här är ju helt sjukt. Här alltså har jag med mig matlådor. Nej. Du har blivit en sån. Kyckling, fetaost och brysselkål. Ja, men det är ju trevligt. Men eller hur? Ja. Du kommer fisa jättemycket sen. Ja. Men om vi badar i poolen så blir det som en bubbelpool. Perfekt. Gud vad bra. Lägg den nära mig så att... Okej. Sådär. Gud, jag bara fortsätter med mitt champagneliv. Tack snälla. Jag får bara lukta lite. Sådär får du där. Nej, jag måste ta en bild, jag måste ta en bild. Briochebröd med lite västerbottensost. Sen så är det uppvispad crème fraîche, löjrom från Kalix, picklad rödlök. Nu då? Är du med? Alltså måste du förklara nu allting. Briochebröd. Det är liksom fluffigt, krispigt på samma gång. Och ändå lite surt då, eller så här syrligt av... Av crème fraîche, ja. Löjrommen är superfin. Smält i munnen. Måste ha lite champagne till också. Kan man värma den här lådan? Kan du värma den här till mig? Och för värma den så... Min lilla trick är att fetosen smälter lite. Ja, det kändes ju härligt. Ja, då blir det som en sås. Vad ger du den så här? 1 till 10? 10, lätt. 10 lätt. Den var så god så jag tar en till. Vilken matlåda här. Okay. Jag försökte få den att smälta lite. Tack. Jag tycker det ser gott ut. Det är lätt att kunna äta det. Jo, man tänker så i början. Jag tror att jag är ketos nu, säger min man och min andedräkt. För man får ju dålig andedräkt då. Men, och det antar jag, eftersom jag äter så pass lite som jag gör. Och det kommer ju stunder av energi så där. Men nu så helt plötsligt så blev ju maten ett problem. Så det är ju en ny sida av mig. Men jag ska försöka. Jag ska försöka vända det. Jag skulle aldrig hoppa av. Det är inte min personlighet. Det är god. Det här är skitgott. Det här är så roligt. Vad jag än ställer framför dig så äter du det. Men ska du inte äta mer? Jag kommer inte att äta mer. Jag mår illa. Nej men alltså det går inte. En tugga till. En tugga. En tugga för farmor. Nej men alltså jag kan inte stoppa in det där i munnen. Det går inte. Du skämtar? Det går inte. Det är bättre i munnen på mig. Okej. Okay. Titta på de här lite närmare. Ja, vill du ta en? Nej, det ska jag inte, men jag vill titta inte. På inte? Då får du ju lite energi kanske. Jag vet, men det här är ju liksom... Vad skulle hända om du tog en sån nu? Skulle du skämmas då inför din coach? Fan, jag har ju kämpat så hårt. Då vill jag inte bara fejla det med att käka. Nej, men vadå? Om du inte äter det där så måste du kompensera med någonting annat. Du skulle kunna äta halva, skita i underdelen. Jag kommer inte att äta något av det, Pernilla. Jag vet att du menar väl. Nu måste vi... Jag tar med mig det här. Du tar med det. Då poddar vi. Ska du inte ha den där? Nej, nej, men du äter ju upp dina rester. Ja. Men grej var att Sofias matlåda var jättegod. Alltså jag älskar så här fräsch mat, kyckling och... Inte vad fan heter det? De här som man blir pruttig av. Vad heter det? Nej men gud, jag glömde bort vad det var. Brysselkål, ja. Det är asgott med lite fetaost.